Kalle, han blev en dragspelskung. Ja, det blev han. Det blev han. Jag hade ju, jag som bror, och hade en förfärlig respekt. Så de säger det, att ni spelar likadant. För avståndet mellan Kalle och mig, det är ett stort gap. Jag kommer aldrig dit, om jag också skulle bli 1000 år. Jag var klasskamrat med Ivar Yngrebro, han var nog också, kunde bli lika bra att spela, men Kalle var ju kung och det fick inte finnas men en kung. Men jag berättade på kronprinsen, då tog han igenom. En dragspelskung som fyller 70 år, vad tänker han? Ja, man tänker att man är tacksam för att man har uppnått den åldern. Jag har ju hållit på i 65 år i det här yrket, så det har gått i ett kör ifrån 98 och tills nu. Och jag fortsätter att turnera i parkerna. Han var ju på något sätt urtypen för dragspelskung. Han förde sig fint, hade snygga kläder och körde fina bilar och uttalade sig elegant. Jag vet en gång när vi hade spelat i Kungsträdgården i Stockholm. Det var ju kolossalt mycket folk och det var väl amerikaner också på stan. Och där kommer Kalle i sin vita bil och åker och jag var på väg hem. Och då säger amerikanerna, var det den svenska kungen som reste där? Kalle Julabo, han var folkets spelman på något sätt. När Kalle Julabo kom, då kom folk till festplatser där det gick in 300 personer, kom 3000, det var bara så. Och fortfarande är han den mest önskade idag. Att när han kom till ett park, då var det ett evenemang. Inte bara för publiken, utan för parkgubbarna också. Du vet, de bunkrade och de laddade upp och allting. Vad han än ville ha så fick han i stort sett. Han var kung alltså. Och 1895 började jag min spelmansbana. Det blir med mig faktiskt som det var med gamla kung Gustav. Han kom en gång till Rättvik för många herrans år sedan. Och det stod en liten kulla där med chalett på huvudet och när kungen steg ner ifrån sin vagn så sprang hon fram på perrongen och fick tag i honom i handen och så sa hon, det var roligt Gustav att du kom och hälsade på mig medan jag levde. Det är klart att man är väl lite lokalpatriot, så när man kommer hem till Dalarna så är det ju i alla fall lite annat tycker jag, för dels är man ju född där själv och man är liksom mera kamrat med alla människor. Förr i tiden då var det ju inga vrålåk som man färdades i, utan det var att åka hästskjuts. Jag köpte min första bil 1920. Thank you.
Ja, här har Kalle Julabo också spelat. Det var förfärligt länge sedan, men det var faktiskt till och med innan jag började här, fast jag var här så många år. Men han har varit här och han har varit på dansbanan, framförallt naturligtvis. Du kände alltså Kalle? Ja, jag kände honom och hade förmånen att få lära känna honom. Det var roligt. Vem var han? Och det är på den tiden jag lärde känna honom, och då var han en gammal man. Då var det en utstuderad gentleman, ytterst medveten om sitt sätt att föra sig. En, jag skulle vilja säga, i ordets bästa bemärkelse, en blandning mellan ett mellanting mellan pensionerad amerikansk president och Levi Petrus ungefär, någonstans i den där trakten. Förde sitt språk elegant och var medveten om sin position utan att vara mallig. Men han visste vem han var. Och det hade alla skäl att veta. Välkomna mina damer och herrar till Klockanäs idylliska festplats. Och eftersom vi är i Dalarna så ska vi börja med en av mina äldre kompositioner som jag har kallat för Gammal Dalavals. Praktiskt taget upp sedan 1898, sedan jag började spela. Då såg folkverken annorlunda ut än de gör nu väl? Vad kan man säga? Det var mera primitiva saker då. På en dansbana i en hage eller? Ja då, eller till och med en stenhäll som var nog stor och platt. Och nu är det stora, fina scen. Ja, trevligt på alla vis. Ja, du har sett det mesta utav Sverige? Ja, det är inte många avkrokar som jag inte har varit i. Nej, och utomlands då? Ja, förutom Skandinavien så har jag ju turnerat i Tyskland och i England. Han räknade liksom sin början på sin proffskarriär redan från 5 års ålder. Det hade man ju inte mycket att sätta emot. Nu har jag väl hållit på lika många år som han höll på innan han gick bort, skulle jag tro. För att jag firar ju 60-årsjubileum jag som proffs i år. Och det var väl ungefär vad Kalle höll på också. En sommarafton år 1898 hördes sprittande dragspelstoner från gårdfarihandlare Alfred Karlssons lilla torp i Jularbo. Och spelmannen var en liten herre på nyss fyllda 5 år. Ja, det här lilla instrumentet är själva dyrgripen i min samling. Det är nämligen Sveriges absolut äldsta dragspel och fullt spelbart efter så nära 100 år. På det ska jag spela den melodi som jag först av alla komponerade. Den har jag också kallat min första komposition. Och den gjorde jag går 1900. Jag var då 7 år gammal. Thank you.
uppfattat sig, herr Julabo, det där dragspelet? Ja, jag har kommit över det under, vad jag ska säga, senare år. Jag köpte det någon gång på 1904. Jaha, men det är äldre än så, va? Ja, det är tillverkat i Hedemora år 1885 utav Malmin. Ja, det låter ju fortfarande hyggligt. När började herr Julabo själv spela dragspel? 1898. Jaha, så då var det där dragspelet redan 13 år gammalt då? Ja, just det. Min far var ju sockenspelman och han hade ett dragspel som han var mycket rädd om. Det fick jag aldrig ta i. Då hade jag ju mamma på min sida och för henne fick jag låna spelet. Så hände det en lördag att det var dans som vanligt och pappa spelade. Och så kommer mamma och säger åt honom, du kan väl låta Kalle få låna spelet. Och du hör att han kan väl inte spela, sa pappa. Ja, men låna honom spelet så får du höra. Och sen den dagen tog han aldrig dragspelet. Ni hade danskvällar hemma också? Ja, visst. Det var ju... Det när lördagkvällen kom. Det, då skulle de... Mina kolvar sa, Alfred, vill du spela? Vill du spela? Ja, visst. Och de kom och dansade i köket. Det var ett gammalt soldat och ett stort kök. Och en liten kammare. Friare fingrarna nu, Kalle. Ja. Hallå, god vänner. Nu ska Kalle här bestämma takten ett tag. Gillar ni inte Kalles musik? Jo! Ja, där hör du. Sätt igång nu bara. Pappa skulle spela i de hade bondsalar de dansade i bondsalar. Han var ju bekant där, Kalle. Och jag var 17 år och jag hade en cykel och cyklade från Sala upp i Västmanland. Och så. Och då... Då var ju inte Kalle att leka med när han spelade. Och så spelade vi han. Men så hade de en gammal farmor där. Och hon... Så, och då sa hon så här åt Kalle sen. Han spelade nog nu. Ja, gosse, sa hon. Nog är du duktig att fingra. Men inte far din kommer du aldrig. Dag. Hej. Är det här Kalle Julabos föräldrahem? Ja, det stämmer. Hur länge bodde han här? Ja, mellan 2-3 månader. Alltså inte längre? Nej. Sedan fick hans föräldrar köpa ett hus bort i Östanbyn. Grannsocknen här. Men farföräldrarna stannade kvar här? Ja. Är det så likt här?
Ja, till en del. Är det. Lite förändringar har gjorts. Föddes Kalle här? Ja, han gjorde ju det. Enligt upp alla uppgifter. Var Kalle Julabo själv hit någon gång? Nej, aldrig. Men Ebbe och hans fru var här på besök då. Och var mycket glad han fick komma till sin pappas föräldrahem. Jag bodde ute där i grannskapet och hade samma postadress som Kalle Julabo. Så Julabo blev ett känt namn. Han hette Kalle Karlsson som började, men så kallade de honom för Julabo Kalle naturligtvis. Och så vände han på det och kallade sig för Kalle Julabo. Har du hållit familjenamnet Karlsson? Ja, Karlsson. Ja, ja då. Ja då. Det fick räcka med det. För Julabo har hängt med som svansen på katten i alla fall. Så jag aldrig behövt. Det har jag sagt. Det har följt med. På den där tiden så var det ju, fanns det gårdfarhandlare, luffare. Det låter illa med luffare, men det var ju oftast vandrande geseller som tyckte det var kul att fortsätta att gå. Och en av de här gårdfarhandlarna, det var familjen Karlsson uppe från Julabo. Alfred med fru och barn som kom med en liten dragkärra. Han hade beställt hem höga näskrus och lite saker som han sålde till bönderna. Han kom på sin runda där. Och det var ju upplagt så att de hade ju gårdar där de var bekanta och kände till. Och gården snett över, mina farföräldrars gård, Janers. Och där brukar man ta in och ha som bas då för att gå runt och servera krukkärl och grejer. Det var ju ett glatt inslag från spela sjöng. Kalles mamma, hon sjöng väldigt fint. Hon joddlade till och med. I Karlssons kön har suttit många, många gånger och sytt tillsammans med tant Selma. Dockkläder och grejer. Så du bodde här närheten? Ja, jag bodde bara nedanför backen här. Och de bodde? De bodde här i det här huset, fast då var det ett torp på ett väldigt stort kök och en liten kammare. Och det var hela bebyggelsen som de hade. Och det var ju, ja, hur många barn var de? Det var Kalle som var äldst och så var det Berna och Mia och John och Sigge och Ivar. Och Karin. Och så Therese, och hon var yngst och hon avled som liten flicka. Men det här var... Olga. Olga, ja, det är något tal om också. Ja, när min mor berättade om att Selma kom ner till henne, hon hade nyss bakat sickkakor. Och det där hade hon låg, var ofta en uppbäddad säng i köket då med ett vitt överkast på. Och där har hon bäddat upp de här kakorna. Och så bjöd hon Selma då på kaffe när hon hade framfört sitt ärende och de åt sickkaka. Och så när hon har ätit färdigt då så sa hon, började hon på gråta och så sa hon, det här är det första jag ätit idag, sa hon. Men har du inte mat, Selma, och du har grannar i byn som kan ställa upp? Vi har inte mycket någon samord, men vi kan hjälpas åt. Jag har haft åt barna, sa hon, men Alfred har blivit försenad. Så jag vet ju inte när jag får pengar. Så då hade hon inte ätit på 2-3 dagar då. Och tordes nästan inte ta en siktbrödssmörgås. Det belyser väl väldigt väl hur stolta människor hade rätt att vara, även om de hade det svårt. Jag tar nog Kalle med mig nästa gång jag far ut. Jag tror det blir bättre att komma här med lite musik. Ja, man har hört med att pojken, han är så liten. Liten? Men sen då? Har du sett en 6-års pojk som inte orkar med vad som helst, utan att sitta still? Ja, han var ju gårdfarehandlare. Och hade då handelsrättigheter. Det måste man ha. Och de omfattade då Kopparbergs län. Och Västmanlands län stod i de papperna då.
Och det var korta varor hette det då. Manufakturer och så. Vad var det då? Det var trikor och alltid kläder. Kläder och underkläder och så. Det kallas för korta varor på den. Hänt värt det duker och krasser ditt Karlsson. Det blir inget köp idag. Och kors i alla mina dagar. Hur gammal är du, din fötterfnask? 5 år på det sjätte. Och spelar så vackert. Men kom in då, gosse, och sitt inte här ute på trappa. Du är allt lite full i fanken, du Karlsson. Ja, du Selma. På den här resan så sålde jag 3 gånger så mycket som på förra. Då har Kalle hjälpt sig bra då. Här han så känns alltihopa. Han älskade sin mamma. Betydde han en del för försörjningen i familjen? Ja, det är klart att han gjorde. Oh, ja, han talade ju om att de fick gå förbi Krylbo och långt bort vad det var någonstans och spelade. Då var han ju så liten och då hade Olga och han gått barfota. För att han orkade ju inte bära spelet för att sitta och spela då. Utan då travade de det små då. Och då, det var innan han hade, så var han kanske 6 år. Jag vet, men nu skulle man väl säga att han utnyttjades. Man har ibland hört sägas att Karlssons var tattare. Ja, det sägs så. Det är väl inget ont i det. På den tiden så sa man ju skojare. Skoja Karlsson helt enkelt. Och skojabana. Men det har ju omvärderats. Det var ju ofta väldigt arbetsamma och duktiga människor. Det har vi ju sett under tiden att det har varit duktiga människor. Men på den tiden så tror jag att man tittar lite snett på dem. De var tjuvaktiga, trodde man då. Man höll på med förtänning och saker och ting. Jag tror att det är en benämning på människor som inte hade det vanliga livsmönstret i en bondby. Jag tror inte att det är någon ras. För så mycket skildes de inte från oss andra. De var precis lika oss andra här i byn. Så det håller jag inte med om. Men de hade en annorlunda livsföring kanske? Gladare. Lättsammare. Mycket, mycket lättsammare. För i det här köket har det varit dans innan jag har några minnen på mig som det har talats om. Att här dansar de och pojkarna spelar. Och så fick de sin skolning. Julabokalle någon sorts revansch i bakhuvudet då när han valde flotta bilar, vackra gångkläder och så vidare? Ja, det kan hända att det var hans kompensation för en fattig barndom helt enkelt. Och det var han väl värd. Det var ju faktiskt så att när pappa Karlsson kom så var han väldigt intressant därför att han kunde förmedla nyheter utifrån den stora världen genom då Kalle hade varit ute och spelat. Och det var ju väldigt dramatiskt. Han kom ju in i bondkökarna mycket tack vare att de ville veta vad som har hänt. Hur går det för Kalle, sa de. Kalle har spelat för tyska kejsaren, sa Karlsson. Vad sa kejsaren då? Kejsaren nickade bifall. Och då var det fasligt fint. Och Kalle gjorde bara hade köpt bil. Herregud. Kom ett fotografi. Här skulle du se Kalle har köpt bil. Och den var grå. En grå bil. Man hade sett annat en svarta bilar. Och Alfred Karlsson har använt ett nytt ord man aldrig hade hört. Har du sett, sa han, vilken flott bil. Och flott, det var ju ett ord som han satt i samband med steka och sånt där. Så de, flott, ja han såg skit ut, sa de. Och vi som var småpojkar då, vi var ju beundrade i honom naturligtvis. Och skaffade oss durspel och försökte ta efter. Men Kalle ska gå inte efter Herma.
Sen ägnade jag mig åt fiol istället. Man brukar säga att det inte går att tävla i konst, men i dragspelskonst, det tävlar man verkligen. Jo, det gjorde man mycket förr i världen och ju fortfarande också. Det är ju mästerskap över hela världen. Kalle ställde upp i sin första tävling enligt boken 1909 på ett triradigt durspel. Och han vann inom inte så lång tid, 158 mästerskap. Så att de andra ville inte ställa upp längre, också enligt vad han själv har skrivit. Så han fick dra sig tillbaka efter det och blev under senare tid domare tillsammans med Kalle Gylling och Anna Sundqvist på tävlingar. Hur tävlar man i dragspel? Ja, man spelar bara det bästa man kan. Den ena tävlingen efter den andra och den snälla allmänheten var allt intensivare med på noterna. Arrangörerna var inte sena att utnyttja detta intresse med en påhittighet som slutligen urartade. Man satte igång med alla möjliga, för att inte tala om omöjliga, mästerskap. Carl Karlsson från Julabo är alltså endast 17 år gammal. Korad till Stockholmsmästare. I unga dagar var han ju oöverträffad. 158 mästerskap på några år i Sala, det tyder ju bara på att han måste ha varit väldigt bra. Det hör man ju på tidiga inspelningar att han hade en fantastisk teknik. Och hans fingersättning och sätt att hantera dragspel har ju fått lov att omvärderas. För det fanns ju under några år som han skrattade åt Kalle. Han hade tummen bakom och spelade bara med fyra fingrar. Men när man kommer ut i världen och ser att det är ju just så som ryska dragspelare spelar med stöd bakom franska dragspelare, så kommer man underfund med att det Kalle gjorde var faktiskt riktigt bra. Han hade en fin teknik och fin uppfattning. Hade fått en massa priser ändå, då gick de till Berns och hade väl inte så mycket pengar, men de sålde dem där med pokalerna, så han har inte haft en sedan dess, utan de sålde dem och så festade de upp gästen. Kostar också. 2,50, det är pengar det. Två mästare. En omgång rena till. Han var en jävla trevlig människa, om jag får använda ett slarvigt uttryck. Han var en underbar sällskapsmänniska. Hade alltid historier kring allting. Allting knöt han ihop med historier. Alltså han hade en sån livserfarenhet. Och sen bra minne, så han kom ihåg allting. Så han kunde ju verkligen roa ett stort sällskap. För en sån människa till exempel, du vet, det var ju dansbanan, dragspel, brännvinsflaskan och snusdosan. Jag brukar säga så, jag när de andra lyssnar på Alice Babs, då lyssnar jag på Jula. Han hade ju en säregen stil. Han spelade han som de som inte kunde dansa. Det var en rytm i den där gamla dansmusiken som ingen kan ta efter. Kalle har ju varit en rikslikare för allting vad framförallt svensk vals betyder. Och vare sig vi nu talar om stora underhållningsorkestrar i tv eller vi talar om Evert Taubes valser och så vidare. Alltihopa bygger på det här arvet som Kalle Julabo gav oss. Han gav oss helt enkelt bilden av hur en svensk vals ska låta.
Det var unikt hans sätt att göra det. Och det kanske också ska sägas att det är förbaskat få som kan göra efter det. Så kommer det en till utav mina gamla valser, nämligen Drömmen om Elin. Plocka ut ett par som kan dansa, så spelar man för dem. Då följ med dem. Många gånger om man spelar den här lite jula på lunken bara, då brukar det, då tar man dem mitt emellan. Då brukar det vara bra. Rytmen ska kännas. Och så är det viktigt att man liksom får kontakt mellan dansande och musik. Det har jag känt många gånger när man har spelat folkdans i så många år. På uppvisningar så här, att det stämmer så absolut perfekt. Och det var väl det han hade kallat med publiken. Och de kunde dansa fort, de kunde dansa sakta en vals eller någonting, de kunde stega, de kunde göra lite som de, hur de tyckte, det stämde ändå. Och ibland kunde han väl spela lite fort han, och det beror på ungefär vilken form man blir i. Ja. Vi spelar för fort, Kalle. Ja, rör på benen. Ja, han var lika exakt som en metronom. Jag vet, det hände ju ibland på någon radiosändning att vi skulle spela och det hände att vi tar om det där. Och låt oss säga att det gick på 2:10 första gången. Så gick det på 2:10 andra gången också. Så han hade ett enormt sinne för rytm. Och det var underbart att få spela tillsammans med honom och känna den där. Kalle Julabo är ju en traditionsbärare i högsta grad. Hur såg han på den moderna musiken? Jag tror inte han var så speciellt förtjust i den. Det var han nog inte. Och han spelade ju aldrig någonting i den genren. Utan han hade ju alltid en andra dragspelare med sig. Som skötte det moderna då. Foxtrot och tango och sånt där. Han spelade ju bara gammal dans själv. När vi hottade lite, som vi brukar säga, då knäppte han ihop dragspel och satt bredvid oss bara och tittade. Ja, det svänger bra ikväll, sa han, Kalle då ibland. Och sen sa han, nej, nu knäpper jag upp så ska vi ta nya Värmlandsvalsen. Så ska vi fortsätta med en av mina mera kända kompositioner, nämligen Nya Värmlandsvalsen. Thank you.
trevligt på det här samarbetet då? Oh, det var väl bra, men du vet, Ebbe var mer modern än vad hans pappa var, men de tydligt, de var som två bröder tycker jag. Så att det gick jättebra, men det är klart många gånger fick han väl ta hand om sin far. Det måste jag i ärlighetens namn säga. Det fick han göra. Ebbe spelar ju också modernt. Ja. Kalle spelar aldrig modernt. Aldrig, och kunde inte, han ville det inte och kunde det inte. Men Ebbe var ju väldigt, väldigt duktig på modernt. Älskade, han började ju redan tidigt att köpa plattor och alla. Benny Goodman och ja, alla sådana där. Han älskade det. Vad tyckte Kalle Julabo om det där då? Han brydde sig inte om det. Han brydde sig inte om det. Men han tyckte inte om när folk dansade modernt. Jag vet en gång att han sa att de ser ut som likbärare allihop när de dansar. Han tyckte de såg tråkiga ut. När han sa spelar de handboll någonting, då var folk glada och skuttade omkring. Kalle Julabo försökte inte hänga med i någon foxtrotta som Ebbe spelade. Nej, men han kunde gå upp och dansa, ska jag tala om för det. Han var borta från scenen och man undrade vad just när han tagit vägen någonstans. Så rätt för vad fick man se honom upp på dansbanan och dansa. Kalle Julabo? Ja. Dansa modernt? Jajamensan. Man brukar säga och gamla. Han kunde det också. Ja, jag har ju spelat ihop med pappa i 21 år sammanlagt. Ute i danser och så vidare. Och lärt jag pappa också? Delvis, ja. Hans fina tempon, julavotempon som de kallas. Och ja, du vet ni att man reste ihop då redan som relativt ung pojke. Mm. Så fick jag ju en hel del lärdom. Det var som Erik Öst gjorde med sin pappa Jon, Erik. Ja. Och Nisse Fläcke? Och sen var det väl några år emellan när Ebbe reste för sig själv. Men så återförenades de i samband med 60-årsdagen om jag inte minns fel och rest tillsammans. Och Ebbe får jag väl säga han kanske offrar en del av sin egen karriär för att backa upp pappan riktigt ordentligt. Och när Kalle då gick ur tiden så har ju Ebbe fortsatt det här judabotraditionen. Och jag skulle säga det att utan Ebbe och delvis judabo Gille så kanske vi inte hade haft den här närkontakten med judabo. Som vi trots allt har, för vi spelar i pappans melodier ända fram till sin bortgång för något år sedan här. Och namnet Julabo kommer ju aldrig att försvinna, för det är, han är ju dragspelet Evert Taube om man säger det. Han håller så, håller. För man ska inte tro att man tycker om all dragspelsmusik, bara man tycker om dragspel, så är det absolut inte. Man tycker om bara att visa att man låter någonting. Och Kalles spelsätt och hans musik och hans sätt att framföra melodierna, det gav mig faktiskt väldigt, väldigt mycket av känslor. Och det gick på något sätt in i min hypofys. Och jag tycker fortfarande liksom att Karls musik och hans sätt att spela dragspel, det är så det ska låta. Ja, välkomna till mitt lilla museum som är beläget då i Morkala i de uppländska storskogarna kan man säga. Det här har du byggt själv? Ja, det har jag byggt upp själv. Jag har ägnat då mycket tid åt det här och samlat material under många år. Och tycker väl att för mig har det varit mycket viktigt att få dokumentera och dels då för kommande generationer skulle bevara då minnet av den dragspelare som man tycker absolut är bäst. Som vi någon gång har haft i Sverige. Och hans så att kvaliteter får man inte glömma bort. De vill jag bevara på mitt sätt. Vilken Julabo-inspelning tycker du bäst om av alla? Det är en av de svåraste frågor man kan få. För att han har ju en fantastisk repertoar. Och många melodier som på olika sätt fångar ens intresse och känslor. Men det finns en melodi som jag blir lika gripen av varje gång jag hör. Och det är faktiskt en som heter Delsbo vals. Som inspelades i slutet på 40-talet. Där
Kalle då ackompanjera Harry Brandelius. Dansa, flicka än en gång med mig i ljusa sommarnatten. För fiolen hade ljuda över berg och över vatten. Längtan strömmar ut i silversträngar som i toner sjunga. All den hoppfullt ljusa längtan som vi hade vi unga. Nu har det då kommit ut en diskografi om Julabo. Och när man då börjar pricka av de inspelningar jag har, så ser man ju då att det har kommit ut 1576 inspelningar. Visserligen då säger då kanske ett 60-tal outgivna av dem också. Men av de här 1576 så har i alla fall jag ungefär 1284. Och det tycker jag är ett ganska bra resultat trots allt. Jag har ett eget valspråk när det gäller att karaktärisera eller på något sätt uttrycka mina känslor för Kalle Julabo. Och min paroll för att hedra minnet av Kalle, det är Kalle Julabo, en bit av den svenska flaggan. Var de mycket olika, privatpersonen och artistmyten? Som natt och dag. Han hade ett professionellt liv och ett liv med familjen. Ja. Höll han dem åtskilda väldigt strängt? Mycket strikt. Han spelade inte så hemskt ofta hemma. När han kände för det så satt han sig och spelade, och gärna då med vänner och så, men annars inte. Han var mycket gladare, mer lössläppt hemma. Älskade att skämta, älskade att busa. Jättemycket med våra kamrater då när vi växte upp. Det var det roligaste han visste att retas. Satt han inte hemma och övade? Aldrig. Han väckte mig någon natt. Jag kommer inte ihåg hur gammal kan han vara. 10-12 år. Och så sa han, kom nu, sa han, för nu har jag... När jag sett och funderat lite, så. Och så gick vi in i salongen, så tog han fram spelen. Och så spelade han igenom en helt ny melodi. Med repriser och alltihopa. Som han ville testa på dig, ja, då? Ja, han ville att jag skulle lyssna på den. För då hade han funderat. Mm. Men här i villan, satt han i hade han en studio i Nej, villan? Nej, han satt i salongen för det mesta. Spelade, för det hade han. Under flygen hade han sina instrument. Och då tog han det som var mest användbart. Eller det sista, kan man säga. Hur var Kalle Julabo som pappa? Rolig. Massor av humor, älskade hyss. Men ändå fast. Och jag minns en gång, han hade en väldig kraft i sin hand av någon anledning. Och en gång måste jag ha gjort någonting som jag inte skulle ha gjort. För då blev det smisk och det kändes. Men det är den enda gången jag kan komma ihåg. Och då måste jag uppfört mig illa, gjort någonting som inte var bra. Men jo, han var bra. Han var, trots den åldersskillnad som jag aldrig upplevde då. För jag vet, så många vänner har frågat mig idag när det här har kommit upp att han skulle fylla 100. Men gud, upplevde du inte din pappa som gammal? Men det gjorde jag aldrig. Men han tyckte också om att sova middag. Omtänksam, generös pappa var han. Han gav dig en melodi. Ja, Elvis Vals. Jag säger, pappa tvingar inte någon av oss att spela. Han sa, vill ni så kan jag spela med er. Men det var ingen som ville. Hur ser du på honom som pappa nu då? Ja, det är som Maria säger här, att han... För mig var han inte heller gammal. Nej, men jag var 10-12 år och kompisarna var ute. Han var med och spelade fotboll. Va? Då var jag ändå 70 år. Och han var mycket idrottsintresserad. Vi var på fotboll och jag spelade tennis, boxning. Hockey, boxning.
Hopp, ja. Han hade ju själv boxat som ung då. Boxats? Jaha. Inte på någon... Han har sparrat med HP. Och så säger HP så här, jag förstår att han var bra, så HP. Men han var alldeles för lätt, förstår du. Men sådana pannkakor skulle han ha när han kom hem på natten. Eller på morgonen var det ju regeln. Ja, det är ju underbart. Ja. Det skulle även vi delta. Ja, helst. Ja, klockan 4 på morgonen. Mm. Ja. Så du väckte han er då? Ja. Ibland. Så ofta, för vi var så små. Mm. Men han jobbade ju hårt. Ja, det gjorde han. Oh, ja. Men det var för sitt och familjens uppehälle där, förstås? Ja, oh, ja. Visst, visst. Och det gick bra? Ja. Han var en hejare på att göra fläskpannkaka. Gud, vilken god fläskpannkaka. Ja. Han var gift några gånger, han som jag. Det var väl inte alltid så lyckat för någon av oss. Det var väl ömsom vin, ömsom vatten. Jag var lugn och jag såg väl kanske hans musik och hans sätt att vara på lite modernare sätt, om jag får säga. Ingrep du på något vis då? Ja, gjorde jag väl med hans gage som ju var botten. Hans klädsel som var alla datsorna. Och så blev det en ny Kalle Jula. Han blev lite poppigare där? Ja, till och med grammofondirektören kallade honom för vackra Kalle. Så det blev en nytändning där för Kalle Julabo helt enkelt? Ja, det kan man väl säga att det blev. Att han fick väl ett nytt liv. Han kände sig väl ungdomligare och han kände sig väl välkommen på ett sätt. Han blev ledigare. Och spelade bättre? Ja, det kan jag inte avgöra, men det får andra avgöra. Men att han väl roades, att det var roligare att spela. Den där skillnaden kan inte jag faktiskt, det ska jag inte lytta, men Sally höll en ordning på honom, det vet jag. Det tycker inte Sally om, sa han, och så då var det klart. Men när kom han på grammofonspelningen så hade han ju alltid med sig en stor kasse med skaffning åt musikanterna då, om man vill ha en öl och sådär. Ingen stark sprit, men ja, lite öl och sådär. Det fanns det. Dragspel känner man ju igen bland mängder av andra duktiga dragspelare i Norden. Vad var hans hemlighet? Ja, du säger i Norden, jag skulle vilja säga i världen. Det är en rytmisk fråga. Dels har du det här enorma suget i vänsterhanden. Och det hade i sin tur den följden att det var musik som svängde något alldeles fruktansvärt. Och det är enligt min uppfattning hela förklaringen. Hela Kalle Julabos hemlighet ligger just i den rytmiska aspekten. Han var en typisk gammal dansdragspelare. Han var väl inte så speciellt kunnig på noter, men han hade ju ett öra som gjorde att han uppfattade ju en melodi efter ett par gånger, sen kunde han den där. Om de spelar upp en ny låt för honom. Och han tröttnade aldrig på de här låtarna? Nej, inte vad jag kunde märka. Det, även om han kanske var trött på dem så fick han väl lov att stå ut med det, för det var det han levde på. Det blir en ny trudelutt, hör jag. Det är meningen det, Jocke. Vad ska den heta, farbror Kalle? Livet i finskogarna.
Jag hade varit bråk om livet i Finnskogarna mellan dansken Herman Gelin och Kalle. Och de hade till slut förlikats om att de delade på stiminkomsterna. Det var ju uppror i drapelsvärlden för att man hade attackerat Kalle, och det fick man inte göra. Kalle med orkester skulle spela i Vasaparken här i Stockholm, och man hade så att säga gått ur huset för att titta på honom och se vad han skulle säga omkring det här. Och Kalle och Ebbe med gänget kom i sina stora fina amerikanska bilar, finröda kavajer och vita byxor. Och man hade mött upp från Södermalm, från Gamla stan och andra avlägsna förorter för att lyssna på det här. Och Kalle, han spelade som vanligt. Det hände ingenting. Han verkar ganska oberörd, men kommentaren den kom när han tog fram det enradiga och presenterade min första komposition som jag gjorde år 1900 eller om det var 1898. Och konstpaus. Och nu väntar jag bara att någon från Sydafrika ska komma och påstå att han har skrivit den. Och då blev det jubel. Och som inte Kalle har gjort den låten men stå för. Så låt han göra det då. För har han inte tagit upp den, då har den säkert varit borta idag. Vi har inte spelat, man inte vet vad det har varit för dem. Och så är det med många spelmän runt vårt land. Försvinner. Är det ingen som tar upp dem? Försvinner. Men låt han ha den äran då, om det är så. Han hade ju sånt gott öre, va? Som alla ju hörspelare har. Så han hörde, vet du, det kom i gubbar, stod i rad för att spela upp sina låtar för honom. Och en annan som var bra då tänkte väl inte på så mycket, utan men kanske något år senare eller några år senare så sitter han och tinglar och tanglar på klaviaturen, och resten så kommer den där låten. För att det finns kvar, speciellt hos gehörspelare så kan det här leva ganska länge. Och så kommer det fram, ja men det här är ju en bra låt, fan. Så han var ju övertygad. Jag har 100% att han har gjort låtarna själv. Alltså. Jag ska tala om att det är mycket svårare att hitta på ett namn på en låt än att göra själva låten. En vacker sommarnatt så kan det komma ett hugskott. Det är väl inte så stora variationer precis, utan det är ju samma tema. Det ska ju vara enligt lag tillåtet att ta 4 takter på en melodi. Men vad som därutöver är det ska vara utav ondo. Som nu till exempel Livet i Finnskogarna, när det fick jag faktiskt impulsen i Värmlands Finnskogar. Det var ju tal om en annan man som skulle ha gjort melodin, kommer efter 50 år och påstår att han är kompositör. Livet i Finnskogarna har ju gått ut i över 3 miljoner grammofonplattor. Det tog honom väldigt hårt. Hade han kunnat försvara sig och bättre sagt ifrån, men han kunde inte det. Och hela det här december som jag tyckte att han var dålig, så var han i alla fall i Norge och spelade för Röda Korset. Han åkte till Göteborg och spelade i december. Och sen var väl julafton som vanligt i lugn och ro. Och sen vaknade jag på natten av att han säger att han hade så ont, sen undrade om jag kunde ge honom en hjärttablett. Ingen människa hade ju en aning om hur dålig han var. Sen annan dagen, då var vi hos en läkare, en granne. Och han kom underfund med att Kalle hade antagligen fått en propp. Så han såg till så Kalle kom in på Nacka sjukhus. Och då var ju hela högra hjärthalvan genomslagen av en propp. Så då trodde de att han skulle dö. Detta var 3 jul. Sen levde han ändå till 13 februari. Det blev bättre och kom på tisdagen till Saltsjöbadens sjukhus och skulle rehabilitera sig. Söndag morgon var det slut. Då hade han fått en ny propp. Tror du att man lyssnar på Kalle Julabo om ytterligare 100 år? Ja, det tror jag. Det tror jag man kommer att göra, för att du kan inte sudda ut en stil så fruktansvärt snabbt. Den finns där, och jag tror att den stilen kommer att leva kvar som en del i vår svenska underhållning när vi talar om folklig musik. Thank you.
alltid allvarlig på scenen. Han stod gravallvarlig och spelade, du vet. Han var ju... Så det var så lustigt, du vet. Och så hoppade de med sprittande toner fram i dragspelet, då, vet du. Och han var helt... Så han hade pokerface. Och det var ju ingenting, hur lätt som helst, liksom. Men han var lustig. Han blev hela Sveriges spel och hela Nordens spelman. I Norge är han enormt populär. Kanske mer än här vi kan tänka oss här i Sverige. Det som för mig har varit roligast så har det ju varit min publik på dansbanorna och så. När jag ser att folk trivs. Jag har ju aldrig spelat någon modern musik, utan jag har ju konsekvent hållit mig till den kulturella musiken. Det är ett helt annat liv i danserna när jag spelar upp en äkta gammal låt. När de dansar en modern dans, en foxtrot eller någonting sånt där. Tulipan på bemärkelsedan. Jag har den äran, jag har den äran att gratulera.